Jag var med i massor med trailers för SVT och jag tror jag dubbade ungefär 200 timmar animerat före jag var 13. Så jag var ju inne i den där svängen. Välkommen till Logistikpodden. Om logistik, transport och supply chain management. Varmt välkommen till Logistikpodden. Idag kommer vi att stifta bekantskap med Annika Lidne som är vd och grundare för företaget Dramatify. Dramatify jobbar med det vi kallar logistik för filminspelningar. Vi har ju tidigare lyssnat på Kalle Åstrand och blev ju helt blown away av komplexiteten i att göra en julkalender. Vi ska grotta ner ännu mer i det och se hur man på ett systematiskt sätt och med modern mjukvara faktiskt kan få den här processen att funka ännu bättre. Men innan vi går in i det så kommer vi att återbesöka Extenda Retail som vi lärde känna lite grann av förra veckan. Och idag kommer vi att se hur de jobbar tillsammans med en av sina kunder för att göra deras lagerhantering bättre. Jag heter Johannes Ponti och har sedan 2,5 år tillbaka lite drygt en roll som client executive inom Extenda Retail. Där jag jobbar med vår VMS-produkt Nice Logic. Och i mitt ansvarsområde så ingår framförallt våra befintliga kunder, våra strategiska kunder på den nordiska marknaden. Jag heter Birgitta Hägerstrand och har sedan 2016 rollen som IT-chef på PostNord TPL. Där jag jobbar förutom med infrastruktur och sådana frågor mycket kring våra VMS-lösningar och den strategiska utvecklingen kring dem framåt. Innan vi går in på VMS-lösningar, PostNord TPL, det skiljer sig från det PostNord som vi normalt ser besöker alla våra brevlådor, eller hur? Det stämmer helt och hållet. PostNord TPL, TPL står ju för tredjepartslogistik och vi är helt fokuserade på den delen. Vi är ju Skandinaviens största leverantör av tredjepartslogistiktjänster och har ett antal olika enheter runt omkring i Sverige. Där vi stöttar framförallt stora kunder, stora långa avtal och partnerskap med våra kunder kring deras lagerhållning, intransporter, distribution och kring tjänster. I förra avsnittet så fick vi lära känna Extenda Retail lite mer nära, men ni har ju också ett samarbete. Kan ni berätta lite mer om det? Varför har ni ingått det och vad förväntar ni blir resultatet? 2016 gick vi in i en förstudie kring upphandling av ett nytt VMS-system. Vi såg att vi behövde ta ett steg in i framtiden kring våra VMS-lösningar. Detta mycket för att vi såg ju hur våra kunder utvecklades åt olika håll. De jobbar i olika branscher som har olika krav och olika utvecklingsvägar. Och vi behövde ha ett VMS-system där vi skulle kunna möta upp till de här olika behoven och kraven. Samtidigt som vi inte ville ha en uppsjö av olika lösningar som då är svåra att förvalta och växa vidare i. Vi vill se till att få synergier så mycket som möjligt mellan de olika uppdragen. Samtidigt som vi svarade upp till kundernas krav då. Och det var det vi letade efter och vi tyckte att vi fann och tycker fortfarande att vi fann i vårt partnerskap med Nice, eller Extenda Retail då. På tal om VMS, VMS står ju för Warehouse Management System och det beroende på vad man lägger in i det begreppet så kan det omfatta väldigt, väldigt mycket. Men Johannes, skulle du kunna förtydliga, vilka är huvudfunktionerna i ett modernt VMS-system? Alltså ska man förenkla det väldigt mycket om jag skulle förklara det här för en person på gatan så är egentligen ett VMS-lagerhantering från att gods kommer in till ett lager till att det lämnar ett lager. Sen innefattar det ju väldigt mycket mer saker när man väl är inne i logistiken. Alltså vi hanterar ju automationsutrustningar, inventeringar, påfyllnader, optimerade plockrutter och allt där kring och godsavgångar och så vidare. Men om man ska förenkla det som sagt så är ett VMS hantering av gods från att det kommer till ett lager till att det lämnar ett lager. Det vi också ser som viktigt att koppla till VMS är orderhantering. Det finns lösningar där man ser orderhanteringar eller att man lägger det i separata lösningar. Men för oss på TPL så är hela orderhanteringen, alltså kundorderhanteringen, en otroligt viktig komponent och att den är djupt integrerad in i VMS-funktionaliteten.
Sedan 2016, kan ni beskriva lite resan? Vad har hänt längs vägen? Och det har ju förändrats rätt så mycket i omvärlden också. Vad har det gett för möjligheter och vad ser ni fram? Det som har hänt är ju att vi har implementerat systemet på ett antal olika kunder hos oss nu. Och i en antal olika regioner. Och det är allt från små kunder där vi har gjort en standarduppsättning kan man säga för dessa små kunder för att göra det väldigt snabbt och effektivt att få igång dem. Så det har vi och sen har vi då ett antal större uppdrag inom till exempel byggsektorn där vi har gjort mer speciallösningar, dock fortfarande byggt på den här standardprocessen i grund och botten. Så vi har ju sett hur vi har kunnat rulla ut systemet på ett bra sätt och samtidigt som vi har rullat ut det med den funktionalitet vi först såg att det fanns i NICE så har vi också sett hur vi har kunnat jobba tillsammans med NICE för att bygga upp den funktionalitet som vi såg att vi behövde ha framåt med i den utveckling som vi sett med kunderna. Vi har också gått över mer och mer till att jobba med automation så det är ju ett område som vi kommer jobba tätt ihop med NICE kring och det som Johannes nämnde tidigare, hållbarhetsfrågor och sådana saker är också något som vi nu har en diskussion och ett samarbete kring hur vi kan säkerställa att VMS stödjer oss i det viktiga arbetet. Du nämnde ju att ni har många kunder och det är väl naturligt att man har några få stora kunder och sen har man en ganska lång svans av mindre kunder tills hela vägen ner till jättesmå. Ser ni att utmaningarna är de samma? För era kunder är ju då alltså företag som låter er lagerföra deras produkter och sen så hanterar ni deras fulfillment och deras orderhantering och deras ordrar och skickar iväg deras beställningar. Skiljer sig den jättestora kunden från det lilla e-handelsbolaget som precis har börjat starta upp men inte vill ha eget lager? De skiljer sig väldigt mycket. Om jag börjar med det lilla e-handelsföretaget så är det ju ofta så att de inte har speciellt mycket kunskap kring logistik och det är inte deras fokus och det ska det ju inte vara. Deras fokus är deras produkter och att möta upp till kundernas behov och så. Och de behöver betydligt mer stöd och hjälp i att få en effektiv logistikapparat. Med våra stora kunder så är det ju så att de ofta har egna logistikavdelningar som är de vi jobbar tätt ihop med och de har ofta djupgående krav och önskemål kring hur hela logistikapparaten ska fungera. Så det ser väldigt olika ut. Jag vet inte om man kan ha tillägg där också, Birgitta. Det är väl att många av de små kunderna liksom ser ju stor tillväxt och då behöver man liksom ha flexibilitet och skalbarhet i sin logistiklösning som man kanske inte liksom kan hantera själv heller. Och det är där ofta som en 3PL-aktör kommer in också. Det stämmer helt och hållet, precis. De kan komma in med ingen kunskap och väldigt låga volymer och de kan sedan börja växa. Och vi kan växa lösningen åt dem allt eftersom de växer och blir större. Vad spännande, för det är ju ofta det här att just när man samarbetar och när man har långsiktigt så kan man utvecklas gemensamt och det ser vi ju verkligen här. Och jag tänker för de lyssnare som är intresserade av att veta mer så finns det givetvis länkar i avsnittet för att titta vidare. Och vi vill också passa på att säga ett stort tack till Extenda Retail för att ni hjälper oss att sprida kunskap om logistik, transport och supply chain management. Idag har vi en mycket speciell gäst. För er som lyssnade på avsnittet med Kalle Åstrand och blev nyfikna på hur en filminspelning fungerar så ska vi nu verkligen få reda på hur man kan göra den processen så effektiv och bra som möjligt. Och med oss har vi ingen mindre än Annika Lidne från Dramatify. Välkommen hit. Tack så hemskt mycket att jag får vara med. Det är en ära. Och det är ju nästan 200 avsnitt nu hörde jag någon skvallra. Ja, drygt till och med 200 avsnitt totalt sett. Men då är det massa julkalender och sånt med. Men ändå, vi har hållit på i 7 år drygt. Wow, det är uthållighet. Ja, verkligen. Det har blivit liksom en institution i sig själv nu här. Och saken är att det blir bara roligare och roligare. Vilket ju är fantastiskt. Och med alla gäster, vi lär ju oss jättemycket själva också. Ja, men visst, det gör man ju med poddar. Och också uthålligheten är ju superviktig.
Men för alla våra gäster som inte känner till dig så väl och inte känner till Dramatify, skulle du kunna förklara lite kort, vem är Annika och vad gör du? Vad jag gör, ja, det undrar jag varje dag också egentligen, men jag är serieentreprenör. Jag insåg, jag skrev igår faktiskt lite grann om mitt CV. Den enda gången jag har varit fast anställd så var det som vd i 2 mediebolag i en finsk koncern, så jag har aldrig haft ett riktigt jobb förutom som vd, vilket är lite roligt. Så jag har drivit verksamhet i olika former, allt ifrån reklambyrå, webbyrå, konsultlåda och några startups. Och nu driver jag Dramatify och vi är en B2B SaaS-plattform för att hantera stora professionella produktioner av vad vi säger rörlig bild. Och det kan alltså vara allt ifrån drama som då Kalle Åstrand höll på med, men också stora underhållningsproduktioner. Vi har precis släppt ny funktion för sport. Det kan vara reklamfilm, det kan vara företagsfilm. Så där du har en stor produktion med mycket planering, det kan vara många människor inblandade, saker, locations och så vidare. Men vi har också de som egentligen bara använder verktyget som ett rent manusverktyg. Och lite om mig. Jag är väl mest känd kanske i Sverige, dels för att ha varit lite grann introducerat sociala medier väldigt tidigt när ingen kände till det och hade en massa konferenser kring det. Disruptive Media, en del kände till dem för länge sedan. Och sen på senare år så har jag jobbat mycket med startups, så jag har skrivit Svenska Startup-manifestet 2 gånger i rad som vi då brukar släppa inför varje val. Så nu är det väl dags att börja titta på om vi ska göra det i år tillsammans med SUP 46. Och var även varit senior board advisor på SUP 46 som då är startup-hubben i Stockholm, men som nu även jobbar väldigt mycket ute i landet med andra bolag, för vi ska vara startup people of Sweden, så att det ska vara hela landet som vi hjälper. Jag har lyssnat på en gång när du höll ett föredrag på Webcoast. Det var ganska många år sedan, så att man kan säga att det är preskriberat, men ändå inte. Då höll du en jättebra föreläsning om vad som skiljer ett startup från ett annat typ av företag. Kan du berätta för våra lyssnare, vad är det som är så speciellt med ett startup? Att grunden med en startup så är det att man ska jobba med någonting som är lite disruptivt eller som verkligen förändrar någonting. Och att det är skalbart, så att det kan skala väldigt, väldigt fort utan då att behöva så att säga skala upp de rörliga delarna så mycket. Utan till exempel som vi har en SaaS-plattform, det spelar ju egentligen ingen roll om det är 3 personer, 3 000, 30 000 eller 3 miljoner som använder det. Man kanske får kasta på lite mer servrar på det, men i grunden så kan det skala. Men en ICA-butik kan ju inte riktigt skala. Den kan inte kan ju inte riktigt skala med till 3 miljoner besökare över en natt, så att säga. Men det kan man göra på en startup. Däremot ska jag säga, i Sverige så är ofta startup-begreppet väldigt missanvänt, så att man använder det för all form av nyföretagande, och det är inte rätt, för då lägger man fel resurser på fel ställen helt enkelt. Att, jag tänker, om man tittar på din bakgrund så är det ju det du har varit inne på, alltså man ser kommunikation, man ser sociala medier, man ser entreprenörskap. Hur gick det därifrån till idén om Dramatify, som ju är ett planeringsverktyg till stor del för rörlig media? Ja, det var en spännande resa. Till att börja med så kan vi säga så här, jag är ju infödd i tv-branschen, så det var vadslagning i studion på 10 000 kronors frågan om jag skulle komma ut före eller efter säsongens slut. Och sen så blev jag shanghajad av min mor, och jag var med i massor med trailers för SVT, och jag tror jag dubbade ungefär 200 timmar animerat för jag var 13. Så jag var ju inne i den där svängen och jobbade. Jag jobbade med nyheter, jag jobbade, skrev en del drama som aldrig riktigt blev någonting, för jag ville göra action och svenska filmbranschen ville göra diskbänkrealism, så vi connectade inte riktigt där. Men sen så
gjorde jag en sväng. Jag startade webbbyråer, jag var väldigt tidig in på hela webbsidan. Blev rekryterad då som mediedirektör. Och sen efter de jobben, lite grann ungefär när jag höll på med Disruptive Media-konferenserna, så sprang jag på en kompis som ville ha lite hjälp med filminspelning, med produktplacement, som är alltså egentligen smygreklam kan man säga. Och insåg att ingenting hade hänt i branschen sedan jag lämnade den. Det var samma gamla boxade mjukvara från 90-talet, pappersflöden, Excel och så vidare. Och sen fanns en konferens som hette Geek Girl Meetup. Och där träffade jag min nuvarande co-founder. Och vi bestämde oss för att göra någonting tillsammans. Och vi hade lite olika idéer först. Och sen fastnade vi på den här. Så jag uppvaktade henne lite grann i faktiskt nog 1,5 år. Innan liksom vi bestämde oss för att göra någonting. För hon hade precis startat eget och lite så, ville ha det på banan. Och då kände vi att här fanns det verkligen ett problem som ingen löste. Det fanns några konkurrenter, men de var så extremt dåliga rent tekniskt, så att vi kände att det var inte riktigt det. Vi hade en jättestor marknad att lösa ett problem helt enkelt. När pratar vi om i tiden? När var detta? Det här var väl 2013 ungefär. Det är ju ändå ganska tidigt om man ser på hela software as a service-marknaden. Den hade ju precis börjat ta fart då egentligen. Precis, precis. Precis. Och vad är det egentligen som gör filmproduktion så svårt? Vi har ju pratat med Kalle, och efter det så förstår man ju att 80% är egentligen planering och 20% är det som händer framför kameran som vi faktiskt ser. Men är det något som gör att det är extra svårt att planera i just den här branschen? Ja, jag skulle säga att det är alltså projektorganisationen. Om man nu bortser från jättestora amerikanska bolag, så svenska bolag, ett stort svenskt produktionsbolag, alltså kan ju då ha 15 anställda, fast anställda. Och sen när de är i produktion så kan de explodera upp till flera hundra anställda. Och det kan vara både en blandning av timanställda, projektanställda, folk som fakturerar i olika. Så att det är hela tiden det här nästan som en vågrörelse, att det går tillbaka och det exploderar och det går tillbaka och det exploderar. Och det här gör lite grann att bolagen lägger sina pengar i produktionerna och inte i att skapa en, eller investera i egentligen några fasta projektverktyg eller ha samarbetsplattformar eller någonting sånt, som då kanske ett motsvarande bolag skulle göra om man producerar bilar eller liksom andra stora organisationer. Så att det gör också att det har varit svårt för startups att växa i den här branschen, därför att på dramasidan så har man ju då i SaaS, i software as a service-branschen, så pratar man ju väldigt mycket om churn. Det vill säga att folk signar upp och sen lämnar de verktyget och slutar vara kunder. Och i drama så har du ju det ett inbyggt churn. Därför att du även om vi tar de här riktigt största europeiska produktionerna. Produktionsbolag som gör de riktigt stora filmerna, de kanske gör en film var tredje år. That's it. Det är inte mer, för att det är ett sån jätteansträngning att göra den här filmen, om vi nu pratar långfilm. Lite annorlunda på dramasidan eller seriesidan, och det kommer ju mer och mer. Det blir färre långfilmer för att det inte riktigt där pengarna finns. Men även så är det fortfarande det här att man exploderar. Då ser man väl det att det blir hela tiden en ad hoc-organisation, och då sätter man inte riktigt verktyg som man använder, utan då tittar man mer att ja, men vi behöver system för att hantera själva materialet, alltså videomaterialet eller den typen av server, för det är svårt att lägga ut. Och du jag satt precis för en vecka sedan i en panel på IBC, som då är stora broadcastingmässan, och då pratade vi om remote production i molnet, för framförallt stora sport
och så vidare. Och då var en massa farbröder där som är experter på stora lagringar och laga jättefiler och skicka jättefiler från, ni vet, FIFA World Cup och sånt där. Och där har vi ju ett problem idag som går att lösa, men det är väldigt dyrt just om man ska skicka väldigt stora videofiler och det ska vara tillgängligt liksom på studs och så vidare. Så där har man ju en organisation med servrar på kontoret eller hos sin postproduktion. Men däremot just när det gäller, och det är ju också sånt som ligger i själva produktionen, att det ska bli bra, det ska gå att klippas, det som Kalle pratade om, specialeffekter och så vidare. Men den här förproduktionen, planeringen, där har blivit lite grann sådär, ja men det funkar ju ändå med liksom Excel och gamla boxade mjukvaror och lite Dropbox och kanske någon Google Sheet. Och det har väl också lite grann med att man kanske inte riktigt värdesätter den tiden som det går åt. Men det håller på snabbt på att förändras nu, och inte minst dels därför teamen vill ju använda mobilen på jobbet också och inte bara en papper. Och dels därför pandemin har ju tvingat fram mer just att man kan jobba hemifrån om man ska jobba alls. Jag kan tänka mig att det finns lite gatekeeping-beteende här och var. Du säger det är små organisationer som då är med fast anställda, och de har suttit och byggt upp sin domänkunskap och de blir jätteduktiga, tycker de, på att hantera komplexiteten och vara spindlar i nätet och sådär. Och sen kommer ett verktyg som i princip gör det som de alltid har gjort, fast bättre. Det är inte helt självklart att de tycker det är en jättebra idé. Jag skulle säga så här, inte på så mycket på produktionsbolagen, därför att de personerna i produktionerna är även de frilansare. Men absolut, vi ser ofta att till exempel producenterna blir eld och lågor, för de ser fördelarna. Och sen så har du någon i produktionen som kan vara en produktionsledare, kan vara en koordinator, kan vara en FAD som då ska stå för First AD, alltså First Assistant Director. Det är den personen i teamet som planerar stora planeringen i allmänhet. Och tittar man då på andra typer av bolag, så har man ju oftast en CTO eller teknisk chef eller vd:n eller någon som säger att, ja men Nina, nu ska du banne mig använda det här nya verktyget vi har i bolaget, annars så får du göra någonting annat eller jobba någon annanstans. Medan i vår bransch så gör man inte riktigt det, utan då kanske man viker sig för en person i teamet som säger, nej men det här vill jag inte lära mig, det här har jag inte tid med. Och det spelar liksom egentligen inte vilken roll om det är Dramatify eller någonting annat, det är någonting nytt. Och då tycker man inte riktigt att man har tid, eller bolaget tänker efter och man vill inte lägga riktigt ner kanske tiden på utbildning där. För det är ändå över om 3 månader. Om man skulle då försöka beskriva hur resan ser ut, om man använder ett verktyg som ert, var började det någonstans? Började det med manuset? Du nämnde det innan, att man skriver manuset i verktyget. Vad är vitsen med det? Det beror på lite grann vilken genre man gör. Dramatify är ett av de få plattformarna som hanterar egentligen de flesta genres med specialiserade flöden, där vi liksom egentligen har en modul tänk där man kan jobba med drama, man kan jobba med underhållningssport och alla andra studio- och live-produktioner, eller man jobbar med reklamfilm till exempel. Så att det beror lite på vad man ska göra. Gör man drama så skrivs manuset nästan alltid innan. För att man har, när man söker pengar, som Kalle berättade, så har man ju en idé, och då börjar man skriva när man börjar se att finansieringen kommer. Men det sitter man oftast på kammaren i ett speciellt manusprogram. Man kan skriva i Dramatify, men ofta så vill de ha koll på manuset. Däremot när det gäller underhållning och reklam eller sport, det gör man direkt i Dramatify. Så ofta börjar man med antingen sätta upp strukturen för hela teamet, eller man börjar med manuset. Och vanligast är att man börjar med manuset och sen börjar man lägga till personer. För underhållning till exempel så är ju väldigt mycket av manusstrukturen, eller körschemat som man säger, är själva planeringen till stor del. För det utgår ifrån vad ska vi göra i manuset, precis som i drama, och sen planerar man runt det. Jag antar att saker blir hyperlänkade då, så att anger man namnet på en karaktär i manus
så kan man klicka på den och då får man fram saker som har med den karaktären att göra. Ja, och jag lyssnade ju på avsnittet med Kalle där och jag skrattade så mycket när han sa det här att vi skriver ut och klipper upp och sätter på väggar. för det är sånt typiskt beteende som man gör. Vi har ju däremot löst det med normalt sett just när man jobbar med den typen av planering så sitter fadden som planerar har sitt desktopprogram som ingen annan kommer åt och sen så skickar de en pdf till exempel på allt den här vad man kallar stripboard som är små färgade bitar med information för varje scen och sen skriver någon ut det. Vi har ju då gjort samma sak istället att just den här stripboarden kan alla i teamet komma åt och läsa och förändra datan på i form av filtrering och så vidare. Men de kan inte ändra någonting. Och det gör att till exempel om vi säger att vi har en kostymchef. Ja, men då kan hon eller han forma den här rapporten och stripboarden precis som de vill för olika saker de vill ha reda på. Utan att behöva skriva upp någonting. Eller utan att skriva ut och sätta på väggen. och likadant alla olika som tillåts komma åt just den funktionen. Vilket gör att man slipper ju, man kan ju jobba varifrån som helst. Man kan lägga till anteckningar. Var och en i teamet kan liksom utforma sin egen rapport bara genom att klicka och filtrera lite grann. Och får automatiskt också manusanalys. Och det är ju ingen som har gjort det här tidigare. Så att det är lite kul. Jag tänker att de som ingår i produktionen är precis som alla andra olika intresserade av techlösningar helt enkelt. Men kanske är det min fördom att jag tänker att det kanske också är en bransch där man är lite mindre sugen på att sätta sig framför datorn. Vad har man gjort för att göra det så enkelt som möjligt att komma igång? För det finns ju väldigt mycket tjänster där det är jättebra när du väl fattat grejen och verkligen har satt in i det, men där det är svårt att komma igång. Ja, för det första så är det jätteviktigt med ett roligt och trevligt interface, alltså det man ser på skärmen, att det känns inbjudande, att det inte känns tydligt, det är inte det här gamla Microsoft som man kan se, som man bara, gud, jag har faktiskt en konkurrent där jag såg att bara för att förstå menyraden så är det en 10-minuters video. Jag tittade på den, jag fattade faktiskt inte riktigt ändå med mikroskopiska små ikoner som är igång liksom överallt. Men en sak vi har, det är ju en automatisk filtrering av funktioner beroende på vilken roll man har. Så att om du jobbar med scenografi till exempel, då finns det bara några få saker du faktiskt kan klicka på. Och där ser du väldigt tydligt uppmärkt hur det fungerar. Och då, en annan sak som är ju viktig att förstå att med de här gamla metoderna som man har haft i branschen tidigare så börjar varje så att säga, kreativ chef kan man säga, det kan vara kostym eller make-up eller inspelningsplatser eller det kan vara casting eller det kan vara scenografi, börjar egentligen på ny kula med manuset. Varje person. Medan använder man Dramatify så bygger man på andras jobb och kan se också vad andra har lagt in om man har rättigheter till det. Så det gör det att när till exempel en scenograf kommer in så finns det redan väldigt mycket information om de olika scenografierna eller setsen som ska vara med. De kan ladda upp bilder, de kan ladda upp 3D-filer, de kan ladda upp inspiration, skisser, de kan lägga till olika typer av möbler eller vad det nu som ska synas i själva scenografin. När vi pratade med Kalle så pratade han ju just om att manus var ju en springande punkt eller en startpunkt och sen så var det ju då valet av inspelningsplats så att försöka optimera tiden där. Men sen var han också inne på att specialeffekter är väldigt dyrt. Finns det några andra? I logistiken pratar vi om flaskhalsar, sådana resurser som antingen är väldigt dyra eller väldigt svåra att få tag på. Finns det några andra sådana i filmproduktion som man inte tänker så mycket på som nybörjare som vi är? Ja, jag skulle säga tillgänglighet på stjärnor. Alltså de som är dina stjärnor. Så att ibland kan det ju vara så där. Jag vet en väldigt känd produktion, jag ska inte nämna några namn, men en av de Sveriges mest kända produktioner där och kända skådisar, så fick de ju, han hade typ en helg. Så de fick liksom göra hela produktionen runt hans tillgänglighet, att han var tillgänglig just då.
Sen naturligtvis som jag är lite POs expertisområde, transporter, också kostar väldigt mycket pengar. Det är dyrt med transporter och bilar. Vi jobbar ju också med stora underhållningsproduktioner. Alltså vi pratar galor med, du vet, 4 timmar live. Alltså nationaldagen här i Sverige har ju producerats med Dramatify i 4 år nu. Och nu har den ju varit lite liten här senaste året på grund av pandemin. Men ibland är det ju 4 timmar live liksom, och då ska ju allting klaffa. Och då är det ju, då kan det ju handla om att en flaskhals är att man inte har bokat upp till exempel scener eller arenor i tid. Och där måste ju fixa, du måste ha riggningstid och hitta allting sånt, att det hinner riggas i tid. Så det är väldigt många delar, rörliga delar verkligen. Man kan säga ett aktuellt exempel. Vi spelar ju in det här före jul, och nu har den här megaserien Wheel of Time just haft sina första avsnitt på Amazon Prime. Så att när det här publiceras sen, det kommer att publiceras efter jul, så kommer den ha varit, den säsongen är klar då. Men någonting som de som har läst böckerna, jag har gjort det också, inser är att de har ändrat väldigt, väldigt mycket. Och det har de gjort för att i första boken introduceras en hel hög såna här major characters som sen är med i resten av 15-boksserien. Men de är kanske bara med i ett kapitel. Och de har liksom, de har förlagt handling till en stad som blir superviktig i bok 5. Och den är med i ett kapitel i bok 1. I tv-serien har de ju då helt rationaliserat bort det. För att de vill ju inte låsa upp en stjärnskådis som kommer in i säsong 5. Vill de ju inte liksom naila under 10 minuter i säsong 1. Utan då skiter de helt enkelt i det. Och hittar andra mekanismer för att berätta samma historia. Man märker att det är liksom, det ligger ekonomiska beslut bakom. Jag tycker inte det gör något. Jag tycker serien är jättebra. Men det finns ju sådana här puritaner som liksom tycker varför är inte den karaktären med och så vidare. Men det har ju med ekonomin bakom och just det här flaskhalstänket att göra. Och när man förstår det, då inser man ju också varför man fattar de beslut man gör. Jag skulle faktiskt också säga att det har med kreativa, rent förståelsemässiga beslut att göra. Jag tyckte själv, nu är det jättelänge sedan jag läste Wheel of Time. Det var i Asien, kom jag ihåg. Det var väldigt varmt och mycket palmer. Men så alltså det är ju lite svårt, även jag som läser otroligt fort, så är det lite svårt att hänga med i den serien just därför att det är lite så här krig och fred. Ja, men vem var den där karaktären nu? Aha, vilken stad är vi nu? Och där får man ju också skilja på, jag menar, är man typ fantasy eller sci-fi nörd, då står man ut med det. Men ska du nå ut till en masspublik, så måste det vara tydligt och det måste vara lätt att hänga med. För att idag har ju alla de stora streamingplattformarna har ju, alltså mäter ju otroligt noga. Det är lite grann som sån här inom e-handel, abandoned cart. Var slutade man i köpet? Var hoppade man ut någonstans och inte fullföljde? Och det är ju samma sak med drama idag. De mäter ju jättenoga. Var är det någonstans som folk lämnar? Varför gör de det? Och man kan ju se på äldre produktioner, så kan det ju vara en otroligt lång, vad man ska säga, startsträckan innan det faktiskt händer någonting. Det är massor med credits. Och jag menar, det var ju helt okej på en biofilm, därför att där kan det också vara så att det är bra med en lång startsträcka, därför att folk ska komma in, de ska sätta sig ner, de ska sluta prassla, de ska liksom ta av sig kläderna och de kanske kommer lite sent. Och då är det bara en fördel med den här långa startsträckan. Medan när vi sitter och klickar på Netflix eller Amazon Prime, då är det så här, aha, det här hände ingenting på 10 sekunder, vad fan, vad tråkigt, men jag kollar på någonting annat. Jag menar, det är liksom den tiden du har på dig, och då krävs det en helt annat tänk på hur man strukturerar berättelsen. 24 och Lost var väl lite pionjärer där vad gällde korta intron, det var typ någon sekund bara. Men sen var det, du touchade på någonting, det här med att streamingplattformarna mäter beteenden. Det var ju det, jag brukar ta det som exempel att 1 februari 2013, då släppte Netflix House of Cards. Som en hel säsong, för de hade insett att folk tittar inte på tv-serier ett avsnitt i veckan. Om de har tillgång till en hel säsong, då ser de på hela säsongen rakt igenom, om den är bra. Nej, och det är lite grann som faktiskt det som kommer från
erfarenheterna från podcast. Att just det här att podcastarna som ni började ju liksom med det här, man publicerar liksom först en gång i veckan, man slutar aldrig, det är inte det här med en säsong liksom, 6-8 avsnitt, jaha, och sen ska vi vänta ett år till liksom nästa gång, utan sättet att komma undan det är ju just då att publicera allting på en gång, därför blir man biten så vill man se allting på en gång. Men det handlar ju också om att ett förändrat distributionsbeteende. Därför att när du vill att folk ska sitta ner och titta på reklam, då är det jättebra med att nästa måndag så kommer nästa avsnitt. Ja, men det vill jag ju se, då får jag ju sitta där. Men idag så är det sådär, om man börjar man titta, då vill man ju se allting på en gång. Och kanske till och med som jag gjorde faktiskt med en serie nyligen, att det kom en ny säsong. Ja, men då såg jag om de två tidigare, för jag hade glömt bort lite grann, för man binge-tittar sådär. Jag såg just om Witcher, för att jag är primad nu inför nya säsongen, såklart. Precis, ja, men jag börjar också fundera, ska jag se om det? Ja. Nej, men, och då får man en helt ny logik som vi ser nästan överallt nu, just det här att man vill ha allting på en gång eller inte alls. Men man pratar om pengarna då? I branschen. Det är en bransch som omsätter otroligt mycket. Du nämnde när vi snackade innan här, $500 miljarder per år. Ja. Ja. Lågt räknat. Ja, och mycket av det kommer ju från annonsintäkter och annat sånt. Och när man då inte tittar på tv längre, linjär tv, och inte snällt sitter och kollar på ICAs såpa då, mitt i långfilmen, utan man måste hitta andra sätt att marknadsföra sig. Är det då produktplaceringar och sånt? Är det där man ser att det växer? Eller hittar annonsörerna andra vägar? Ja, produktplacering. Vi ser också en växande där bolag kan sponsra hela serier. Alltså det här betecknet såpopera kommer alltså från början från radio, där Procter & Gamble, jag tror det var på 1920-talet i USA, började sponsra såna här lite radioteater som var väldigt dramatiskt och blev liksom banbrytande, och det slutade ju med att alla tvättade med deras tvättmedel och sånt där, och sen har det där gått över. Men sen är det ju stora streamingplattformarna, men samtidigt ska man inte glömma heller att de är inte alltså streamingplattformarna är fortfarande idag inte på något sätt liksom branschledande när det gäller intäkter. Stora delar av världen lever extremt mycket på broadcasting fortfarande, därför att man har inte tillräckligt bra internetinfrastruktur, men också att många tittar via playlösningar eller kabellösningar. Till exempel som i USA, jag menar många områden ute på landet, de har ju fortfarande liksom dial-up och såna här, vad heter det, gammel bredband liksom. Så att de kan inte köra strömmande video i stora omsträckningar. Och det, så finns det ju i hela världen. Det där tycker jag är ju jätteintressant, för man tänker då framtiden där man då både har på något sätt bröderna Hedenhös internet och liksom verkligen de som vill ladda ner och ha här och nu. Hur kommer produktionen att se ut? Jag tror inte produktionen kommer egentligen förändras jättemycket. Jag har funderat på det där, därför att om vi först tittar på stora event så ser vi ju det. Det är ju inte så att om vi tittar på sport till exempel, att antalet tävlingar minskar. Vi får nya sporter däremot. Därför att de här gamla sporterna börjar bli för långtråkiga. Liksom så här längdskidåkning. Jag menar, vem orkar se 5 milen? Alltså seriöst. Så att då har vi fått såna här sprintlopp. Vi har fått skidskytte som har blivit poppis. Jag är ju hästtjej och är ju jätteglad för att hela Sverige har upptäckt hoppning nu. Med guld, bragdguld och OS-medaljer och sånt där. Och det är ju egentligen en perfekt tv-sport. Därför att det är korta runder. De är liksom så här
40 sekunder ofta eller 50 sekunder. Alla fattar reglerna. Okej, ramlar pinnen ner, ja men då får man ett fel, och vägrar hästen så blir man, och ramlar av så blir man utsluten. Det är inte så himla svårt att förstå, och det är spänning och så vidare. Och där tror jag att vi kommer ju se, oavsett vilken form man distribuerar, det kan vara gammal ång-tv, det kan vara playlösningar. Vi har ju sett SVT här till exempel börja satsa väldigt mycket. Discovery och andra sportkanaler går ju som tåget. Och de jobbar ju, de stora sportförbunden jobbar ju extremt mycket med att hitta ut och hitta nya lösningar. Det kan vara via YouTube, det kan vara via olika typer av prenumerationstjänster. Och där är folk villiga att betala. Och många är villiga också att betala för att slippa reklamen faktiskt. Sen ser vi också att alla, alltså de här riktigt duktiga vloggarna och influencers, det blir ju, alltså jag menar, om man tänker på till exempel Wahlgrens värld eller Kardashians, de var ju väldigt tidiga som, man kan säga, vloggare fast på broadcast-format lite grann. Och där kommer vi se, där ser vi ju redan nu till exempel i USA att, jag menar, de toppvloggarna där, de har ju produktionsbolag. Det är ju tv-produktion mer eller mindre. Och sen så tror jag också det att det har ju funnits, som jag har mött väldigt mycket, en slags övertro på att, ja men i framtiden där kommer alla vilja vara, sitta framlutad och spela tv-spel eller vara i VR hela tiden. Ja, absolut, en stor del. Men fortfarande är det så här, när man är riktigt trött eller man är sjuk eller man bara vill umgås med familjen, då är det här att titta på Witcher eller en gemensam show eller någonting sånt där. Du har dels att skapa gemensam i din sociala grupp, men det är också det här, man kan bara ligga och slappna av och bli underhållen. Och det tror jag inte man ska underskatta. Så jag tror vi kommer se en framförallt mer stora påkostade serier som verkligen förflyttar oss till någon helt annanstans. Medan den här skit-tvn försvinner. Jag har ju, nu fick jag ett antal tankar i huvudet samtidigt. Så jag ska försöka liksom exemplifiera dem lite grann. Det började med House of Cards, alltså de mätte hur vi betedde oss och skapade saker som våran reptilhjärna gillar, att man sitter och tittar avsnitt efter avsnitt. Och sen har vi nu sett på senaste åren ett gäng olika typ hybridformat, kan man väl kalla dem. Vi har SVTs Duo-app som lyssnar på spåret och låter dig tävla med. Vi har Black Mirrors Bandersnatch som är då ett film/spel där du själv får fatta beslut under tiden, och du, efter att jag hade sett den första gången så gjorde jag ju om det såklart och fattade andra beslut och lyckades väl hitta typ 20 av de här 1,6 miljoner olika handlingarna som fanns i den där. Och vi ser också att det blir mer och mer att man har en companion website och man har, det händer saker utanför, och de här, som du säger, Wahlgrens och Kardashians, de kommer ju också att kunna kommunicera med tittarna, och att det blir mer, så att säga, dialog. Man sitter inte bara i soffan utan man aktiveras på olika sätt. Men det där måste ju också påverka hur man producerar, tänker jag, i ganska stor grad. Visst gör det det, och där kan man ju bara ta som svenska Mello, som är en utmärkt sånt om man jämför med andra länder. Vi, till exempel finska Melodifestivalfinalen rullar ju på Dramatify. Och där har de ju då, så jag har lärt mig lite grann om andra länder, och där har man ju bara en tävling till exempel, det finns en final, det är en kväll. I Sverige så har vi ju då just gjort det här långa som verkligen, liksom det är delfinaler, folk är med och röstar, det är green room så att man kan liksom fortsätta att titta på play-kanalen och det rullar liksom med intervjuer och sånt där, medan det då på broadcasting i nyheter och sånt. Och man kan vara med och rösta från början, så att det kommer absolut, och den här, man är med i sociala medier, vad händer där, så att absolut de här hybriddelarna. Sen så har vi ju en annan utveckling som tycker jag är väldigt spännande, som ju våra kära abbor var väldigt bra exempel på, just när man kombinerar då en kropp med ett annat utseende. Nu i och för sig deras eget, när de blev lite då föryngrade där väldigt plötsligt. Ja. Så ser man ju just det här logistiken till exempel med att boka skådisar. Att där
kommer ju mer och mer just den här typen av motion tracking, så att man kan göra specialeffekter på ett mycket billigare sätt. Man kan ta gamla filmstjärnor och lägga över deras utseende på nya kroppar, om man säger så. Så att det kanske börjar luta mot, i vissa fall i alla fall, mer digitala skådespelare och så vidare. Det kommer mycket mer nu automatisk utrustning och sånt där som säkerställer bättre kvalitet. I alla fall på, vad ska man säga, dussinproduktion. Kanske inte på de här superkvalitetsfilmen, men på den stora majoriteten av produktioner. Jag tänker att det är jättespännande att få lite din blick på framtiden. Men jag tänker också, för du nämnde just att runt 2013 förstod jag det som att det här med Dramatify, liksom idén kom fram och sådär. Jag tänker till 2021 så är det en rätt så lång tid i en entreprenörs värld. Kommer vi att se nya moduler i Dramatify, eller vad är nästa steg för Annika? Ja, men alltså vi släpper ju genomsnittligt 2 nya funktioner eller 2 releaser i månaden. Så att vi jobbar fort, så att säga. Så att just nu så kan jag faktiskt inte riktigt svara på den frågan, för vi håller på med lite finansiering och sånt där, vilket håll vi går. Men våran målsättning är ju att bli liksom den globala produktionsplattformen, så att man ska inte vara blyg. Och det finns faktiskt utrymme för det, så det är inte bara att skryta, utan det handlar lite grann om få in tillräcklig finansiering och för nu börjar den här liksom tipping pointen hos kundbeteendet, helt enkelt. Och jag tänker, för du pratar just om kundbeteende och vi var inne på det lite innan, att få en gammal hund att lära sig sitta på ett nytt sätt. Vad har varit den största utmaningen hittills? Ja, men det kan man säga lite grann, eller väldigt mycket kundbeteende, därför att just som jag berättade tidigare, att produktionsbolagen har inte riktigt haft råd att, vad ska jag säga, investera själva i verktyg. Och de vill ju, deras produktioner är ju kritisk affärsverksamhet, så de vill ju ha allting klart innan de börjar använda ett nytt verktyg. Och det har ju gjort att väldigt många försök, det har ju varit många som har försökt göra samma sak som Dramatify, har ju liksom inte klarat sig, därför att de har inte fått tillräckligt mycket kunder för att kunna leverera tillräckligt mycket funktionalitet, helt enkelt. Vi har ju då haft turen att ha ett samarbete med finska Yle, som då motsvarigheten till SVT. Så att genom deras helt enkelt stöd när det gäller utveckling, så har ju vi kunnat utveckla väldigt mycket, framförallt för underhållning och sport. Så jag ska faktiskt skryta att vi har världens bästa funktionalitet för det idag. När de låste ner då Helsingfors under pandemin, så producerar de ju helt hemifrån. Så de satt och körde stora produktioner helt hemifrån. Men på dramasidan så har de ju också investerat. Så att vi har liksom kunnat fortsätta utveckla. Och det som vi har varit inne på, det är ju jättemycket funktionalitet för att klara all den här planeringen. Och allting ska ju då interagera med varandra och skapa enkla, för användaren, jätteenkla flöden. För de ska ju bara liksom funka, och de ska klicka på 2 saker, och sen ligger i bakgrunden jättemycket funktionalitet i koden som de ju aldrig ser. Så där är ju utmaningen. Så vi har haft tur med det faktiskt. Så att nu är det lite grann spiken i botten, eller plattan i botten, och bara accelerera. Fantastiskt att höra. För er som vill veta mer så lägger vi en länk till Dramatify såklart i våra show notes. Och även hur man kan nå Annika via LinkedIn. Och för dig som har erfarenheter från detta, om du har jobbat med så att säga logistiken runt någon form av produktion eller har erfarenheter, kommentera, hör av er. Vi vill gärna veta, och vi vill fortsätta gräva i den här typen av logistik som sker, väldigt avancerad logistik som sker utanför logistikbranschen. För det sker så otroligt mycket där ute. Så att med det, stort tack Annika för att du har varit med i Logistikpodden. Stort tack att jag fick komma. Jätteroligt. Tack så hemskt mycket. Tack.
Gillar du Logistikpodden så glöm inte att gå in på www.logistikpodden.se och signa upp dig för vårt nyhetsbrev. Så får du alltid information om när nya avsnitt har dykt upp. Gå också in på Facebook, LinkedIn och Instagram och gilla oss och dela och kommentera så att vi kan fortsätta att leverera det du vill höra om logistik. Logistikpodden.